Kapitel 17. 3 april, Helsingfors, Finland. Dörren till vinbaren svänger upp och Jackie, alias Katarina, kommer in. Hon ser sig hastigt om och skiner sen upp i ett stort leende när hon får syn på Mikhail i hörnet av lokalen. Han har valt en plats med uppsikt över entrén, precis vid nödutgången, om de snabbt skulle behöva ta sig därifrån. Han hade lärt sig. Här skulle de kunna sitta relativt ostört eftersom de andra sällskapen valt den skärmigare delen av baren med fönsterbord. Mischa, Mojtruk. Jekaterina, säger han och uttalar namnet som man gör på ryska. Mikhail pussar henne på båda kinderna. Han luktar vodka och hon förstår att han är mer nervös än vad som syns utanpå. Jag kommer, ska bara beställa något att dricka, säger hon och går fram till baren. Hon ber om en flaska bourgogne från Von Romanier. Bartenden vänder sig om för att ta fram andra vinglas med större kupa samtidigt som han gillande lyfter ena ögonbrynet. Det är antagligen inte varje dag som han får servera ett kvalitetsvin. Hon ser sig om, förundras över baren. Utbudet av viner från hela världen är stort, men vilka kunder beställde in dem? Hon misstänker att klientelet här inne alltid är ungefär detsamma. Dels de som inte har råd att unna sig bättre viner och dels de som har råd men inte förstår att uppskatta dem. Jackie betalar och lämnar dricks på disken innan hon slår sig ner bredvid Mikhail.